När jag köpte den satt det ju då en gammal B18 original enkelförgasa igen. Så då tänkte jag att nej, jag ska ha en fyrbränslemaskin för att den ska se ut exakt som original. Så den går på bensin, etanol, biogas och vätgas. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Det är bra, fast kallt. Ja, det är inget sommarväder. Nej, det var väl... Det blir ett sånt där hålla på i garaget-projekt. Hörru, vi träffades ju i somras i Ronneby. Och då hade du en jätteläcker bil och en Kalle Anka husvagn som jag kallar det. Ja, precis. Som jag tänkte vi skulle titta lite närmare på. Och jag hade ju hoppet om att vi skulle kunna vara ute. Men nu börjar det regna. Så att vi får hänga ett garage idag. Ja, det är bara varmare att gå och hänga det. Kallt. Ja. Jaha, vad är det här för någonting då? När jag sålde min gamla Jeep så sa jag till frun att jag hade drabbats av skilsmässoångest. Så att nu skulle jag inte hålla på med några bilar. Men hon sa att den var väldigt kort, den depressionen. Så att efter en vecka ungefär så började jag lusläsa blocket. Och då kom denna ut. Den handknackade en plåtslag i Ökeljunga. Axel Strand. Helt handbyggd då, så jag älskade bilen direkt när jag fick se den. Men vad har du för erfarenhet av att skruva då? Jag började faktiskt, nu är ju allting preskriberat, så jag köpte min första bil när jag var 13 år. Jag köpte min när jag var 12 år och min andra bil när jag var 13. Och jag voltade min första bil när jag var 13 också. Det är väl inget skryta med kanske, men sånt hände. Så att jag har hållit på sen dess och sen började jag köra rally när jag var 18. Vi körde 10 år. Körde en Ford Escort MK1 med en Lotus Twin Cam-maskin i. Så den gick jättebra. Den ångrar jag lite än idag. Att han sålde, han var ute till salu för något år sedan och då kan man säga att han var dyr. 180 000 skulle de ha för han då. Och jag sålde han för 30. Aj då. Jag startade min 142, men det var bara debutant jag körde med det. Sen körde jag denna bilen. Så att jag har skruvat egentligen hela livet. Det är byggt på duettchassi. Och jag har ju då satt dit teflonbussningar och allting och stagat upp hela chassit. Den är kryssad ram. Det är luftfjädring. Andra stötdämpare och allting. Så att han är väldigt stabil också. Men han var i jättebra skick. Han har gjort ett jättebra jobb med han. När jag köpte den satt det ju då en gammal B18 original enkelförgasa igen. Så då tänkte jag att nej, jag ska ha en fyrbränslemaskin. För att den ska se ut exakt som original. Så att det ser fortfarande ut som en gammal B18 enkelförgasare. Men är egentligen en turboladdad, direktinsprutad fyrbränslemaskin på 300-350 hästar. Beroende på vilken läge jag ställer den på. Och den har till och med vatten med etanolinsprut upp på toppen då för att den inte ska spika. Jo, som sagt, jag ville ju att han skulle se ut helt som original. Så det sitter en enkel förgasare på han. Har ingen funktion, det fungerar bara som spjällhus. Det sitter fördelare, sitter bränslepump. Inget har någon funktion. Utan det styrs via ett elektroniskt insprut och elektroniska tändspolar som sitter dolda där under. Så jag brukar alltid skoja på utställningen och säga att det enda problem jag haft med denna när motorn går så är det att denna brukar lossna ibland, säger jag. Och då hoppar gubbarna till, dels för att jag ska få en stöt och dels för att motorn ska stanna, men den går precis likadant. Och bränslepumpen går ju bara rakt igenom ner till en fuel rail där på andra sidan. Så allting man ser här är egentligen bara fake. Bara för att den ska se original ut. Det står B18 till och med. Det är faktiskt en B20 borrad till B21. Helt ombyggd med ståltätningar, stålventiler, ombyggd kambrygga. I princip allting är nytt i motorn för att dels klara effekten och dels klara alla de olika bränslena. Så att det ser bara original ut på utsidan. Insidan är väldigt lite original. Sen om vi tittar över här så ser man lite annat. Det här är ju byggt som en värmeskyddsplåt. Ska det se ut som då. Från andra sidan, men där sitter ju insprutarna sitter här under. Alla kablar ligger här under. Även gasinspruten går ju in här under. Så där ligger ju med den moderna tekniken så att säga. Så för gasen agerar bara spjällhus. Så därför kunde jag ju inte ha någon
spjällägesgivare där framme, för då hade folk sett det. Så den sitter faktiskt i änden på gasdraget där istället. Så man får dölja undan allting så ingen ser det. Och tittar man på den tanken så står det hot surface på den sidan, men egentligen är den ju svinkall för det vatten metanolinsprutet är inte en expansionskärl. Gasregulator, och här sitter ju tryckgivarna till. Det är ju till vattenmetanolinsprutet, den är till bränslet. Så på denna sidan ser det inte original ut. Så den går på bensin, etanol, biogas och vätgas. Gastankarna är gömda igen. Väldigt mycket utrustning under. Bakaxeln är ju en Dana 30 med lamelldift. Den kallas polisaxeln, satt på en del. Betydligt starkare och som sagt diffspärrad. Det är tryckluftfjädring, dubbla bränslepumpar. Den ena pumpar till en kasttank och sen har man en centralpump därifrån då. Orsaken är att uttaget sitter fram i tanken. Så accelererar denna maskinen fullt så var det problem att han inte fick bränsle riktigt under långvariga accelerationer. Så att, då satt jag en kasttank. Här sitter en bränslekylare för att hålla ner temperaturen. Ju kallare bränsle desto effektivare. Fram där sitter bränslefilter, bränsletrycksmätare. På högersidan där under tröskellådan är ju gömd vattenetanolpumpen då. Där framme är ju luftintaget. Den tar ju luften här undifrån, inte från motorutrymmet då, som man lossas med den kromade luftfiltret. Utan luftintaget är här, det sitter luftmassemätare. Vattenmetanolspridarna gömda här under. Tryckrören till intercoolen också. Det är lambdasonder, lufttemperaturmätare, knacksensorer. Ja, han är överfull med sensorer och alla är med i styrningen då för att få en så effektiv som möjligt. Den har till och med gyro då. Så att han känner om det går upp eller ner för att han har styrning på generator och fläkt. Och går det upp för så kan han släppa av dem. Och så att den rullar lättare och sen kan man ladda på mer ner för då. Så den är väldigt high-tech mot vad den ser ut att vara om man tittar på vänstersidan. Ja, och här inne som sagt sitter ju också massa teknik. Om jag gör så... Nu sitter inte laptopen i, men där sitter en laptop där egentligen, eller en padda där i den hållaren som då kom upp. Och där ser ni, den programmerar jag bara för att jag tyckte det var roligt, det är en kompass. Så du ser att norr är däråt. Men det är för jag har så dåligt lokalsinne. Eftersom jag ändå skulle sätta i gyro så finns det kompass också, då kunde jag programmera också. Den är ju mer high-tech än dagens miljöbilar skulle jag säga, för den har mycket mer givare. Och den här gyrofunktionen har ju egentligen lastbilar idag. Och när man kan göra allting själv så är det rätt roligt att bygga in och se vad man kan göra och styra. Och det är massor av parametrar. Jag byggde den för 4 år sedan och jag har inte slutat mappa in. Biogas är det absolut bästa trimningsbränslet. Det är 112 oktan. Etanol är nummer 2, 104 oktan. Bensin är absolut sämst när du kör turbeladdning. Och sen är det ju då också miljö och det är därför... Lite miljötema. Det är ju väldigt på ropet idag. Då. Vi började ju redan för jättelänge sedan. Första fyrbränslemaskinen byggde jag 2008. Då det knappt fanns, det fanns en mack att tanka biogas på och det var i Kalmar. Nu finns det ju lite överallt. Dels är det för trimningen och dels är det ju för miljön då. Och det är ju därför jag har även byggt om husvagnen då med bara återanvända grejer. Och vad kör du på för bränsle då? Just nu går han på etanol när han ställdes in för vintern. Så att jag har mappat han på bensin och sen har jag höll jag på att mappa han på etanol innan jag ställde in han. Men hur byter du emellan då? Jag avgör när jag startar och det gör jag på givarna som sitter där inne som du såg försvann in under instrumentpanelen. Där avgör jag om jag ska starta på gas eller flytande bränsle. Om bränslet tar slut däremot så växlar han själv. Etanol och bensin, det kan ju blandas som jag vill i tanken för att det sitter ju flexi-fuel-sensor igen då, så att han mappar ju om det själv. Och likadant gasen då. Men bränslet tar inte slut för skulle det ta slut någonstans när jag kör så kommer han växla själv. För det sitter ju tryckgivare i både tanken och det sitter, han går även på bränslemätaren då så att säga.
Ja, husvagnen kom jag ju på när vi satt bredvid Roadstern och vår elbil till. Och tittade på alla fina bilar som rullade genom allén och rullade in. Vi satt i brassestolarna. Då vinkade de in en stor amerikanare med en stor husvagn efter och ställde sig rakt framför oss. Och då tänkte jag, nej då, nästa gång ska jag också ha en husvagn, men jag ska kunna sitta på taket. Så fort föddes den idén. Och sen gick den här varv under utställningen, sen hade jag lyftkonstruktionen färdig i huvudet i princip. Och sen var det bara lite husvagn. Och hittade den här då som ser väldigt gammal ut och är gammal också. Men just att det delade rutor var ju lite extra. Och det är ju bara denna årsmodellen. De fick helrute årsmodellen efter. Så att denna ser ju ännu äldre ut. Ja, då var jag hämtade den på midsommardagen uppe i Markaryd. Sen var det bara att börja bygga. Men hur lång tid tog det då? 2000 timmar, ett och ett halvt år ungefär. Så jag har tillbringat rätt mycket tid i garaget och gör alltid. Efter 2 år så stod den på soliden. Ingen skymde mig. Jag kunde se vad som helst. Men vad var det för skick på den här husvagnen då? Den hade stått ute som försäljningsbod så att den hade ruttnat så pass och högersidan hade säckat en decimeter ungefär. Nästan allt var ruttet uppe vid taket och en bit runt hörnerna, så att egentligen är det bara plåtarna, dörrarna, fönsterna och chassi kvar original. Det är helt ny stomme, allting är nytt, uppreglat, exakt som original. Och sen är det modern cellplastisolering och alla bitar i väggarna då till fackverket är målade separat, så att det är även ändträ målat med båtfängsar då. Så att det tål vatten nu. Det gör inget om de kommer in, det kommer inte ruttna i alla fall. Ska man göra det ordentligt. Här ser man ju lite då att han är konstruerad. Här ligger en inre ram utanför den andra ramen. Så det är ju den som åker upp då. Så det finns egentligen 2 bärramar. Det här har vi då draganordningen som går i skenet här. Som lyftan. Sitter en vigg fram där. En 2,5-tonsvigg. Det är ju 4 vajrar då. En ut i varje stolpe som med ett centralt drag. Då. Som gör att han lyfter. Tittar man på stödbenen så ser ni att det är de gamla originalstödbenen. Fast den är försedd med motor och kontakter. Så de är ju då hela automatiska, autonivellerande med drönarteknik så att de går ner och balanserar upp vagnen själv då. När jag trycker på knappen och tar min stödbensöl med en gång. Och sen som sagt, elsystem finns ju. Gäller att hålla tungan i rätt mun som de säger, för att det finns ett elsystem i övre lagret och ett i undre lagret, så gäller inte att koppla samman de 2. För att jag sammankopplar det då, men kopplar du samman dem så kommer sladden gå av när du hissar upp. Ja, själva konstruktionen, lyftkonstruktionen, hade jag faktiskt klar rätt så tidigt. Men sen, det stora problemet var egentligen att väggarna och så är rätt enkla. Inte så stabila på husvagnar, så fick jag ju fundera på hur man skulle få dem till att gå ner på rätt ställe. Så därför har jag gjort en konstruktion med dubbla rullar då, så att de alltid håller med väggen och taket linjerar alltid då. Och sen är det gamla hissskenor från en personhiss, så den är jävligt stabil. Som jag fick som de slängde ut av en hissfirma. Så allt är byggt på återanvänt material också. Det är spillvirke från hustillverkningen som var här och det är järnmaterial från fabriken vid sidan av. Får ta allt i deras skrotcontainer. Så att det är egentligen bara vinschen som är ny. Tittar du in i den så kan du se helt original ut. Och allt var ju dåligt. Alla de här ribborna har man ju då fått fräsa och de är inte jämna och de är inte lika stora på alla ställen. De är lite kortare i bottenen. Så att det var mycket mickel att få till det, som det så att det ser ut som original. Men som sagt, jag tycker det blir jättesnyggt nu när det blir precis som originalet var. Inredningen då sitter ju en styrdator som jag då programmerat till att styra 2 skrivbordsben. Lite linjärmotorer och lite även roterande motorer då som kan lägga ut madrasserna då. Så att det blir ju fullt fungerande säng när han väl har gjort allting. Tryck på fjärrkontrollen här så bäddar han om sig själv då. Till sängar.
En dator som styr allt med hårbrygge då, så de kan växla riktning. Och sen är det roterande motorer med små remmar under då, som lägger ut madrasserna. Så att man slipper det, för man håller ju på med borsta tänderna, man har inte tid med att lägga ut madrasserna, utan det ska vara klart när man kommer. Så nu är man klar med tandborstningen, nu är det bara att gå in och lägga sig. Det är dubbla liggunderlag i varje dyna, så att det är rätt så mjukt att ligga på faktiskt. Ja, fälla upp tar lite längre tid, men det är ju för att man måste ju resa upp ryggstöden då, så att det är ju små ligärmotorer och sen lyfta upp dem. Annars går de ju rakt in i kanten och då kommer man ju inte kunna köra upp dem. Så man måste lyfta upp dem först. Och ligärmotorer är inte jättesnabba. Man känner av om man är bäddad eller inte, så att även om man bryter strömmen så vet man var han är. Jag var ju tvungen att göra en liten extra skiva där, för man måste ju ha en 2-10-säng även om det är kort. För folk sa att jag kunde inte sova i den. Och då tänkte jag, då löser vi det. Så då byggde jag detta. För man vill ju egentligen ha bord och bänkar när man sitter, men visst, nu kan jag sova igen. En gammal teleguide, Sveriges svar på internet. Den gjordes början på 90-talet, sen lades den in. Vanliga internet och persondatorer tog över. Det var så dyrt att ligga på den linan. Så då. Men när varje bilhandlare med självaktning hade en sån. För man kunde ställa på av bilar, man kunde beställa biljetter och så vidare. Så bilhandlarna var det nog mest frekvent hos. Jag hittade en gammal fastighet, tänkte jag, perfekt, vi tar den. Och så har jag konverterat den till GSM så han funkar med. Så i Ronneby träffade jag faktiskt en som varit med och utvecklat den. Som hade redan glömt vad den hette. Och då ringde min kusin till han samtidigt som han stod och tittade. Och jag trodde han skulle skratta ihjäl sig. Att den var konverterad till GSM och fungerar fortfarande. Så att det funkar alldeles utmärkt. Där satt ju ingenting från början. Det var ju bara en tom hållare. Och det fanns ju ingen gaskök eller något igen. Och då funderade jag på att, ja men en grill. Och sen hittade jag en gammal gasflaska, då en dansk gasflaska de sålde. Så jag tänkte, nej men perfekt, då bygger jag en barbecuegrill då, datastyrd. Så här under har vi då kol och spån till barbecuegrillen. Så där fyller man ju på. I de små behållarna där fyller du på. Omrörar så att den ska fastna. Det här är ju fläkten då, styrs ju så att den alltid ska hålla exakt temperatur. Sen när fläkten går upp på max, då fyller han på kol och spån för att räkna att då börjar det ta slut. Och det matar han in själv med skruvar. Och en ventil som öppnar då här så att det inte går baklänges in i behållarna. Tittar man här så är det ju då brännarkammaren till barbecuegrillen. Ja. Och sitter ett litet glödstift där från en dieselvärmare så att den är helt automatisk. Den tänder kolen själv också. Där är ju avgasröret till barbecuegrillen. Det är där de brukar tuta om man har den på när man utköper stora vägen. Eftersom den går ut vid vänster bakhjul så tror de att bromsarna hängt sig. Så är det ju då här. Och då är det ju rökgastermometer som håller reda på det. Även en kötttermometer då. Så att när köttet kommer upp i rätt temperatur så får jag ett sms att middagen är klar. Så den sköts helt själv i 6 timmar som det tar ungefär. Så slänger man i att klockan 7 så är det lagom mat när man är mat på utställningen. Det funkar utmärkt. Den första gången gick inte lika bra för att jag snodde inte in potatisen ordentligt så att de fick röksmak också. Det var inte gott kan jag säga, men andra gången. Men nu har jag köpt en plåtlåda som jag ställer ner så det funkar. Då kommer inte röken in. Men barbecue rökta potater var ingen höjda. Den här i grund och botten var en gammal veterancykel jag hittade i en fastighet också. Det är en sån här gammal delbar som man skruvar isär och så får man den i 2 delar. Det hade man ju alltid med sig i husvagnarna förr i världen. Så jag tänkte, den passar perfekt. Tanken kom ju redan från början att nej, men den ska ju vara lite frän. Så att den är ju faktiskt kamouflerad eldrift på då. Så att detta är ju inte ett paraply som du ska föreställa, utan det är ju ett utdragbart gashandtag då. För att jag kan ju inte ha någon elektronik på, annars ska ju se gammal ut. Så där nere sitter reglagen då. Om jag slår på strömmen här i packväskan, så. Åh, oh, jäklar! Här nere är ju reglagen då. Gasreglagen som var med och styrutrustningen, där ligger den väskan.
Och sen har vi batteri och elmotor i den här då. Ifall att någon polis tittar på detta ska vi inte säga hur fort den går. Inga lagliga hastigheter kan jag säga. Mina kollegor bara skrek när de såg min film, den första filmen jag hade gjort. När jag höll i mobiltelefonen där och gasade med den sidan. Och fötterna där uppe. Så att de trodde de skulle bli av med mig, att jag skulle köra ihjäl mig. Men för det gick undan. Lyset kom min kollega på, för jag sa att jag ville ha lite trä till på honom. Det var innan jag hade den lådan. Och då sa hon, du kan väl svarva ett trälyse. Så jag köpte faktiskt en träsvarv och det är första svarvningen jag gjort sedan jag gick i skolan. Så YouTube är fantastiskt att kunna se hur man skulle göra, för annars hade jag nog kört ihjäl mig med den där. Men det gick skitbra. Så nu har jag fastnat för det också. Så nu, sen gjorde jag baklyset och sen gjorde jag... Det var jätteroligt svarva. Så att egentligen när jag gjorde denna lådan och de här kromade stagen här var egentligen för att tramporna snurrar ju med. Jag vill ju inte sätta några fotpinnar på den, så då satte jag ett kromade stag där. Så där har jag fötterna när jag kör. Som sagt, det ska se gammalt ut, så får man ju göra en gammal packlåda då. Bilen hade ju trä från början och det är ju därför husvagnen har mycket trä. Och denna har mycket trä, allt ska liksom gå ihop. Man ska få en helhet. Inget ska sticka ut i något avvikande och därför håller man lite samma färger. Då. Så att hela ekipaget blir snyggt då. Vågar man inte köra fullt idag för att köra igen. Och ta det försiktigt nu. Är du med? Ja. Jag är is ute, det är totalt livsfarligt. Den går bra den här. Ja, det var lite halt. Men du har i alla fall sett han gå. Oj, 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 oj. Han stegrar mig, vet du. Det är ingen bra grej att vara ute och köra på när det är isigt. Nej, det var lite halkigt, lite små hjul, lite svårmanövrerad. Vi får ta in den till sommaren, tror jag. Hur du, vilka fantastiska byggen du har gjort. Ja, jag är rätt nöjd med dem. Lite galna sådär, lite som jag är som person. Ja. Har du några nya byggen på gång då? Det finns ett projekterat faktiskt, fast det är hemligt än så länge. Men det finns ett som egentligen skulle varit före husvagnen. Husvagnen kom före det projektet. Och det var ju tack vare att jag var tvungen att lösa ett problem, att de skymde mig. Mm. Annars skulle det varit byggt för. Men spännande. Det kan inte jag få komma tillbaka och titta på det då när det är klart? Absolut. Jag hör mig till dig när det är klart. Då ska vi chocka dig. Mm. Låter jättebra. Nu får vi säga på återseende. Ja, det är vi. Hej på det. Ja, hej.